en produkt här på Bett som vi har sett i år. Det är en ny produkt från MakeBlock som heter MakeBlock Neuron. Och MakeBlock Neuron kommer i lite olika storlekar i sina kit. De har ett mindre Inventors kit och de har ett större kit som ser ut på det här viset. Och det här påminner om andra material som man kombinerar med hjälp av magneter. Och det som gör MakeBlock Neuron intressant tycker jag, det är dels att det är väldigt robust. Dels att man kan jobba med det här och programmera utan att behöva koda, utan du programmerar genom att helt enkelt sätta ihop blocken. Och genom att sätta ihop dem på olika sätt så kan man konstruera olika projekt. Och med den stora satsen finns det över 40 olika prylar i kittet som man kan jobba med. Men vad man också kan göra sen, det är att man kan jobba vidare med och programmera MakeBlock Neuron utifrån en app med blockprogrammering. Där man kombinerar de olika blocken med blåtand till sin iPad eller Android-enhet. Och sen kan man dra och släppprogrammera, ungefär som i Scratch eller Microbit, de olika sensorerna, aktuatorerna, batterierna och vad det nu kan vara för någonting. Vad som är roligt här, det är just den låga instegströskeln. Det går att jobba med det här materialet långt ner i åldrarna. Men det går också att bygga väldigt avancerade projekt och med hjälp av de sensorerna man hittar i det här kittet så blir det faktiskt möjligt att kunna jobba med till exempel en mer avancerad fysiklaboration eller biologi eller kemilaboration uppe i gymnasiet. Så det är ett väldigt adaptivt material och robustheten och enkelheten kompenserar för en något hög prislapp skulle jag säga. En spännande produkt som är alldeles ny och som har kommit till den svenska marknaden.